tecknade man inte på det sättet tidigare, utan det var mer något som liknade något slott. Laura, jag är jätteglad att du läser otroligt högt och extremt nära. Jag tror att det är en jättebra bok. Jag ska läsa den en gång också. But I'd catch 'em tapping their toes. And when I'd start to sway, they'd get carried away. Jag tänker inte dansa Hold on Throw Dance, för jag tycker inte att det passar, så ni får se det här istället. I'd take my foot, my little foot, and with that foot, oh how I'd start to shake. I'd take 2 feet, 2 tiny feet. Hey look, that's neat. Om jag får ett straff för det här så skickar jag våld mot folk. Så det här blir jobbigt nu. Jag filmar dig nu. Nej. To dance again. I've been waiting all these years to dance. Idag är nödigt för... Glasses off of nerds! Hej Kajsa! Hej! Vad tycker du om detta? Väldigt fint. Lumos! Vår skolbibliotekarie tyckte att vi var så roliga idag, så att han har skrivit om oss i sin blogg. Jag länkar här och där. Men gud, jag vet inte varför jag inte vågar. Harry, är du med eller? Hej Olivia! Vi ses imorgon!